alltid fruktansvärt. Jag gav 300 spänn för din säng. Det var förstått när du var nyfödd. Kanske om jag ändrar datumet och kollar garantin så kan jag... Jag behöver mat! Pearl, nu fattar jag precis vad som händer. Och jag med. Du har fått lite sån... du vet, lite sån... där växtverk. Ingen fara. Det betyder att du är frisk. Det betyder att jag behöver mat!